Nya nedgångar i korten när Trump fortsatt vill ta över Grönland. Dollarn den pressas och amerikanska långräntor de stiger. Välkomna till Börsfrukost. Det är tisdag den 20 januari och bredvid mig sitter EFNs Elin Wiker. Varmt välkommen. Tackar. Vi har fått både rapport och vinstvarningar här på hemmaplan, men jag tänker att vi måste ändå börja i USA där Wall Street öppnar i eftermiddag för första gången sedan Donald Trump hotat med både nya tullar, eller framförallt nya tullar ska vi säga, om han inte får köpa Grönland. Precis, nu ska han då lägga tullar på franskt vin. Jag påverkas inte personligen eftersom jag inte dricker. Men tråkigt för alla vinälskare. Jag tycker det här är fascinerande. Det här ger väl oss också några timmar då fram till den amerikanska öppningen där Trump eventuellt har ett spelutrymme. Vi brukar prata om taco och att han alltid då backar ur de uttalanden han tidigare gjort. Jag tycker det är lite farligt att prata om, för nu har vi pratat om det ganska länge, och att vi någonstans prisar in då också att han ska backa, känns det som. Tills den dag han då inte gör det längre. Vi får se om det här är ett spel för gallerierna och liksom en taktik då inför alla möten i Davos, men det är klart obehagligt. Vi såg ju bilden här tidigare som Trump själv lagt ut på Truth Social, vilket jag tycker är helt aldrig sett på maken av en amerikansk president tidigare, som lägger ut seriöst eller på skämt, det spelar ingen roll, att han ska annektera ett annat land 2026 i den här typen av bildform. Det känns ju helt hysteriskt. Nej, men, och mycket fokus på det här, men jag funderar också om man tittar på vad det här får för större påverkan globalt också. Ja, massvis. Och det är ju svårt att helt förstå, och vi väntar ju fortfarande på att EU eventuellt då ska komma med sina motåtgärder och den här handelsbazookan. Så att det är väldigt svårt att veta var det här ska ta vägen. Just nu så tror vi och hoppas väl också att det inte ska bli värre än att det är kommunikation och ett spel, men man vet inte, och det är ett ganska högt spel som spelas. Noterar också att Sverige finns med på listan över de länder som har erbjudit plats i Donald Trumps fredsråd. Det här är det fredsråd som enligt honom ska styra Gaza efter kriget. Det här bekräftar statsministerns kansli för TT. Vi kan väl också bara nämna också att det här Grönlandsdramat drar ju lite också ögonen till sig, så att man kanske missar andra saker som händer. Vi har ju nu Kina som för första gången någonsin skickat in en militärdrönare till Taiwan, och att vi glömmer kanske den situationen just nu. Och det är också lite läskigt. Verkligen. Och då Wall Street öppnar i eftermiddag. Terminerna just nu ser ut att backa ungefär 1%. Nasdaq är ner ungefär 1,5% i förhanden. Vi kan ju komma ihåg det att Wall Street var stängt igår, så det här blir den första reaktionen i amerikanska aktier efter alla de här spelen från Donald Trump. Det är väldigt spännande att se, och spännande att se och om han kommer göra någonting innan öppningen som gör att vi får en mer positiv sådan. Vi ska prata lite rapporter också här på hemmaplan. TF Banks rörelseresultat steg 30% jämfört med för ett år sedan. Och så föreslår man en utdelning på 5 kronor. Precis, det borde marknaden tycka är trevligt. Utlåningen till allmänheten ökar 23% och justerat resultat per aktie också då hela 36%. Det är fortsatt de här kreditkorten i Tyskland som är drivande. Man kan ju fundera på hur mycket tillväxtpotential som finns kvar där, men vd menar då i sitt vd-ord att det fortfarande finns mycket utrymme att växa. Den här är ju en aktie som gått väldigt bra. Den är upp över 20% på ett år och på 3 år upp nästan 180%. Så att det har varit ett roliga år för TF Banks aktieägare. Får se hur kul det blir i öppning. Vi bedömer väl ändå att det inte kommer bli lika kul för Kjell & Companys aktieägare. Där har vi fått en vinstvarning, och bedömningen är att intäkterna minskar med ungefär 10% under fjärde kvartalet.
Här pekar man på en låg tillgänglighet av rätt lagervaror. Precis, som en följd av en sortimentsöversyn. Och de två sakerna tycker inte jag borde hänga ihop och så att någonting har gått fel i den här tankeprocessen. Vilket är tråkigt att det går så pass dåligt för Shell. Man väntar ju på att det ska vända någon gång. Det var många pressmeddelanden som kom ut. Det var vinstvarningen, men det var också nyemission och företrädesemission. Och det kanske är väl det man kan se som positivt då, att man brukar säga köp vid den sista emissionen, så vet man ju aldrig när den är. Men nu så ser vi ju att den avgående Rusta-vd:n Göran Westerberg kliver in och tar 60 miljoner då i en riktad nyemission. Så det kan ju vara, jag vet inte, ett styrketecken, eller vi ska säga att han helt enkelt kommer in och löser det här. Han tar även en plats då förhoppningsvis i styrelsen. Ja, som ordförande är han föreslagen. Nu har Stockholmsbörsen öppnat. Vi noterar en nedgång på knappt 1%, så att det är en mindre nedgång än vad vi såg i öppning igår. TF Bank stiger närmare 6% efter den rapporten. Shell är upp närmare 4% i den initiala handeln. Det som vi inte har nämnt här före börsöppning är ju Rottneros. Där fick vi också en vinstvarning och den aktien rasar tvåsiffrigt ner närmare 19%. Precis, det är en vinstvarning igen från det här bolaget som bara ständigt kommer med besvikelser. Det verkar ju landa på en förlust på ebitda-nivå på 180 miljoner. Att jämföra med ändå ett positivt resultat då i samma kvartal förra året. Så att inte kul. Man pekar väl på dollarn, svag marknad och priser som inte är där om man önskar att de ska vara. Om vi ser till storbolagslistan så är det lite andra bolag som stiger idag jämfört med igår. Vi har Epiroc, Essity och Lifco och även Evolution som just nu handlas precis ovan nollan. I botten så har vi SKF. SKF har ju fått en dubbelsänkning. Där har Goldman Sachs sänkt sin rekommendation för aktien från köp till sälj och vi ser SKF är ner närmare 3%. Det noterar även AstraZeneca i botten där ner 1,6%. Där har ju de fått en säljstämpel av Nordea. Och vi har sett ganska mycket rekommendationsförändringar här på morgonen. Ja, och jag tycker vi ser ganska stora rörelser när de här rekommendationsförändringarna väl kommer, även då på storbolagslistan, tycker jag är fascinerande. Men jag tycker det är än mer fascinerande att Kjell & Company är upp. Jag ska försöka få ihop det, men jag vet inte om det är de positiva signalerna, just att man får in nya pengar och att man får in en välrenommerad person som styrelseordförande och också som storägare som kanske då kan ägna tiden åt att vända det här. För övrigt, annars så blir det ju en utspädning och teckningskursen är betydligt lägre än var aktien handlas nu. Så att, men jag kan missa saker, absolut. Men om vi tittar lite på Sandra Gadd, relativt ny vd som även om lite svårt att förstå exakt vad det är som har hänt här så tänker jag ändå att det skulle kunna vara att det finns en framåtanda och en plan för hur man ska vända Kjell. Ja, och det kan ju vara så att man tittar på att lönsamheten såg bättre ut i det här kvartalet jämfört med förra året och att man kanske då är på väg åt rätt håll. Mitt argument emot att man kanske löser lönsamheten och kan få ett lyft där, det är att om du inte ser till att folk köper dina varor så kommer du ständigt tappa på omsättningen, så att då spelar kanske inte den här lönsamheten roll för de slår ut varandra. Det blir spännande att se, men det kanske känns som att det var det han väntade på i Kjell. Vi fortsätter bevaka. Den pendlar ju lite mer. Nu är den bara upp och nu vänder den faktiskt ner och handlas precis under 8 kronor, vilket den handlades i igår. Jag tänker att vi också ska blicka lite framåt, Elin. Wall Street blir en spännande öppning och efter stängning där får vi också Netflix rapport. Hur mycket skulle du säga att siffrorna är i fokus i förhållande till budstriden om Warner Bros Discovery? En bra fråga. Det är såklart man bryr sig om båda, men nu är det ju liksom Warner Bros som varit på tapeten och kanske är det viktigaste här och nu. Det känns som att Netflix kanske blivit ett bolag där man istället för att fokusera på antalet abonnenter som man kanske kommer ihåg för några år sedan när de kom in sämre än väntat och man helt enkelt tappade, så var aktien ner ordentligt
på det. Men jag kan säga att man tror på en tillväxt på runt 15% och att ebitda-marginalen ska landa på 36%. Jag reagerar på att det är nästan 70% av analytikerkåren som har satt ett köp på aktien. Ja, det är en spännande resa här senaste tiden. Får se. Verkligen. Det här är en graf på 3 år för Netflix. Och med det tänkte jag säga stort tack Elin för den här morgonen. Tack också till er tittare. Hoppas ni är med oss i dagens börslunch vid 11:15. Idag gästas vi av Louise Landeman från Danske Bank och Strands Marie Renman. 11:45 alltså, och när ni vill i appen EFN eller på sajt efn.se. Hej! Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.